Ja. All I'm hard in the USA. Då inser man att jag filmade det där. Jag var glad ni inte såg det, alla pekade på sitt ass. Hej! Vänta, jag ska stänga fönstret. Inget överflödigt vindljud eller pappa lagar vad som helst ljud. Idag, just nu, den här tidpunkten som jag sitter på min matta för det första gången någonsin på ett år. Tänkte jag spela in en helt random, oplanerad, har ingen aning om vad jag ska säga video. Och det är en ganska dum tidpunkt att spela in just nu, för att om typ så här 10 minuter ska jag åka iväg och idrotta, springa på, like a freaking svettig gris. Idag visar jag mitt sanna jag, kan man säga. Jag har inget smink på mig alls, tror jag. Mitt hår tog jag nyss ut med en tofs och det ser ut som freaking soptunna innehåll. Jag har en tröja på mig som jag tog upp från den här tvättkorgen som jag har i mitt rum. Har jag någonsin visat den för er? Nu får ni lära känna mig bättre. Den är fylld med smutsig svetsig. Ja, svetsig tvätt. Jag menade inte alls svettig, nej. Antingen är det en dag gammalt eller så är det typ ett år gammalt. Och så har jag på något sätt lagt i en monopol här i. Ja, men den här tröjan hittade jag därifrån. Den har en fläck där och är väldigt skrynklig. Och så har jag shorts på mig som ser ut som kalsonger. Look at this, ser det inte lite ut som kalsonger ändå? Jag menar om jag gör sådär, så. No, ingen mage här, nej. Don't show too much, Bia. Men jag tycker de ser ut som kalsonger. Okej, ni kanske har sett bakgrunden vid det här laget i videon. Nej, men Bea, har du en tv? Okej, det var inte det jag ville säga. Grejen är bara att jag har haft en diskussion på typ många sociala medier. Där typ 90% av alla säger Bea är kvar i Cypern och vad mer säger de? Och det där finns superresa kommer eller något sånt. Och resten säger antingen ingenting. Eller så säger de nej. Och jag kan bara hålla med de här resten för att det här, halleluja, är inte Cypern. Det är mitt rum, kolla, där brukar jag spela in videos vanligtvis. Där ser ni mitt fönster. Nej men gud, ni ser ingenting. Där ser ni. Ser ni det där? Där brukar jag spela in videos vanligtvis. Det här stället finns liksom inte i Cypern. Nu började jag svettas av någon konstig anledning. På tal om det här. Jag kommer ihåg när jag gick typ så här femman, fyran. Och så fort det var stark mat i skolan så gjorde alla så här. Alltså gud, det här är så varmt och... Inte varmt, starkt menar jag. Det här är så starkt. Så starkt, jag klarar inte mer. Hur mycket hjälper det egentligen att fladdra med handen framför munnen? Jag tror inte det hjälper så mycket i alla fall. Nu ska jag säga en sak som jag glömde säga igår, men som jag säger idag. En jätterolig nyhet som faktiskt kommer ut idag och nu tänker ni wow, jag tänker jag ska berätta. Jag blev inbjuden till att vara med i ännu en podd med Manfred och Johannes. Om ni inte vet vad det är så är det en podcast med Manfred och Johannes. Ganska självklart nu när jag tänker efter. De släpper 2 avsnitt varje månad med en gäst i varje avsnitt. Och jag fick vara gäst i 1 juli avsnittet. Yeah! Så om ni vill höra den podcasten med mig som gäst, där jag svarar med sådana svar som gör att jag skämmer ut mig ännu mer än vad jag redan gör på YouTube. Jag kommer länka den podden och även deras kanal där de lägger upp podcasterna i beskrivningen, så får ni lyssna på alla andra podcast också för de är grymma. Men det var typ allt jag skulle säga, nu går vi över till B igår. Jag hoppas att ni hela videon skrev mig superglad om ni tryckte på hela knappen. Och så får ni ha det superbra tills vi ses nästa gång. Hej då! Jag vet att den här videon var lite improviserad, men... sådana videos får väl också komma ibland, eller hur? Eller? Gilla om ni tycker det.